3, 2, 1. Kör! Över krön 30, vänster 3, 30. Genom vatten 100. Höger 5, lång 70. Höger 3, lång. Vänster 3, lång. Över krön 70. Höger 5, 100. Vänster 5, lång. 50. Rätt. 70. Vänster 1, 200. Höger 5, lång. Dubbelvarning. Höger 5, över krön, lång. 150. Höger 4, håll in, 50. Vänster 6, över krön till. Höger 5, 100. Vänster 6, över krön, 100. Håll höger, över krön. Vänster 5, 50. Höger 5, 30. Vänster 1, 100. Höger 4, 30. Höger 5, dubbelvarning. Höger 4, över krön, 50. Vänster 4, lång. Över krön, 100. Höger 4, 50. Höger 3, 200. Vänster 3, till. Höger 5. Höger 5, 50. Dubbelvarning, 100. Höger 5, 30. Vänster 6, 100. Vänster 5, till. Dubbelvarning, 50. Vänster 5, lång, 30. Höger 5, 30. Vänster 4, över krön till. Höger 5, 200. Höger 5, 30. Vänster 5, över krön, 50. Höger 4 till. Vänster 5, 70. Höger 5, 200. Vänster 5, lång, 50. Höger 2. Dubbelvarning, 30. Vänster 6. Över krön, 30. Vänster 5, lång, 50. Höger 4, lång. Vänster 3 till. Höger 4, 100. Höger 5, 50. Mål.